I torsdags i förra veckan bjöd Bollebygds hembygdsförening in sina medlemmar till en jubileumsträff. Föreningen fyllde 95 år den 15 september. Föreningen bildades alltså redan 1927. Idag har föreningen drygt 340 medlemmar och ett 80-tal kom till jubileumsträffen, trots att åska och skurar pågick ända fram till starttiden klockan 17.00. Men det klarnade upp. Medlemmarna kunde ge sig ut på en tipspromenad i hembygdsparken. 10 frågor var uppsatta runt om i parken. 10 frågor som många tyckte var svåra. Och ändå byggde frågorna på Bollebygds historia. I anslutning här så kan ni läsa svaren på frågorna och de som var allra bäst på att svara på frågorna. Det klarnade upp och medlemmarna kunde strosa runt i hembygdsparken, titta in i skomakeriet, i snickeriet, i smedjan och kanske in i högstjärnstugan där brasan brann i den gamla 1700-talsspisen. I Åsenstugan hade vår trivselgrupp dukat upp med det finaste porslinet, vita dukar på borden och dagel till ära tända ljus. Hembygdsföreningen bjöd på kaffe och prinsesstårta. Allt eftersom våra medlemmar druckit sitt kaffe och ätit sin tårta så fylldes det på med nya medlemmar. Och ett stort tack till trivselgruppen som hade dukat upp så fint denna jubileumsträff. Utan er medverkan så hade det inte blivit någon fin jubileumskänsla i Åsenstugan. När kaffet var urdrucket och tårtan uppäten så bjuds det på ett litet program nere på den nylagda dansbanan. Och där ska Christer Johansson få ta över mikrofonen. Hembygdsföreningen har ju alltså 95 års jubileum idag, precis på dagen idag. Och, men nu som sagt, kära medlemmar i denna förnämliga förening, ska vi få lämna över till föreningens ordförande Leif Karlsson. Jaha. Välkomna alla som är här och jätteroligt att många har nappat på vår inbjudan. Det här är någonting som vi verkligen vill fira 95 år. Det är en aktningsvärd ålder även för en hembygdsförening eller det. Och vad sysslar en hembygdsförening med egentligen? Ja, det finns kanske lite förutfattade meningar om detta. Är en vanlig uppfattning är ju att det går ut på att samla föremål från förgången tid, och det är en viktig del. Men historia överhuvudtaget är en viktig del. Jag skulle vilja sammanfatta det vi jobbar med till ett enda ord, nämligen kultur. Och kultur är ett ord som egentligen kan betyda många, många saker. Men kultur, om man ska översätta det med ett enda ord som är så att säga definitionen, det är odla. Att odla, det är kultur, och många lantbrukare sysslar ju dagligen med kultur. Man kultiverar marken och man driver odling. Men det finns andra odlingar. En andlig odling talar man om. Det är nämligen en social samvaro. Det är en form av kultur. Konst är också en form av kultur. Vi har en och annan konstnär i det här gänget, det vet jag. Och mycket, mycket annat. Teater, musik som vi ska få mer utav här i ifrån Leif Torell så småningom. Det är kultur i högsta grad. Tack. Tack Leif. Vi tänkte att vi skulle komprimera lite nu så att ni slipper springa fram och tillbaka här. För nästa programpunkt hade vi annonserat till klockan 18. Det är faktiskt klockan nu, så det blir ju perfekt detta. Leif nämnde ju de olika aktiviteter, är väldigt bredd i aktiviteterna i en hembygdsförening naturligtvis. Och
En del av uppdraget är ju att dokumentera historien på olika sätt och att sprida kunskap om det som Leif är inne på, det är kulturen och kulturarvet. Och då är det ju så att om man ska sprida kunskap om historien så är ju historien är olika för olika människor. Och Leif nämnde de yngsta, de som är 10-11 år. Vad är historia för dem? Det har vi också faktiskt fått bidrag från Riksantikvarieämbetet att jobba med ett projekt som heter Bollebygds historia med unga ögon. Och det är Otto Andreasson som är perfekt att hålla ihop ett sådant projekt. Och vi tänkte att han skulle få berätta lite grann hur arbetar man med att sprida historiekunskap till 11-åringar. Varsågod Otto. Hej. Leif, hans inledningsanförande, så var det några som hörde att det knastrade till i taket där. Det var ekon, det är ju eka här va. Jag trodde först att det var bredderna som knakade. 95 år! Jag fick en fråga här ute när jag gick runt den här frågegrejen här, så fick jag fråga. Finns det någon som lever som var med vid starten? Nej, knappast. Knappast var det någon som lever. Nu är det ju så här att jag jobbar ju med det här projektet Bollebygd genom ungas ögon. Vi har i det här projektet skaffat oss ett stort vitrinskåp som vi har placerat i den nya delen av Bollebyskolan. Och det som kallas för jord eller arenan. Och dit tar jag skolklasser, sätter dem precis som ni sitter där nu då. Och så öppnar skåpet och tar fram lite gamla prylar. Och då ska ni veta det att de prylarna som blev mest uppskattade och som de blev mest fascinerade av, det är saker som fanns när jag och kanske ni var barn. Så när det gamla trehjular från 1840 och sånt där, det är de inte intresserade av. Ja, det är roligt att se, men de vill inte känna och ta på den. Men sån här grej. Och nu ska jag ha en påse här. Och då ska jag visa hur jag gör när jag visar grejer. Och då är den mest populära grejen kommer jag att ta upp först. Den här grejen är nu väldigt bekant med allihopa, så jag behöver inte förklara vad det är. Men för dem måste jag förklara vad detta är för någonting. Jag måste tala om att den här grejen, den måste sitta ett hål i väggen, annars funkar den inte. Och jag kan inte sitta i badrummet och prata i telefon. Jag måste stå i köket. Och så får de pröva. Och ni ska veta det, hur många barnfingrar som har rört på den här. Och gjort så. Och jag får titta på nummer och grejer till och sådär. Och så berättar jag hur det var när jag var liten. Någon gång på 50-talet så fick vi telefon hemma. Den var svart. Den var inte så här modern. Den var svart, bakelit. Och den var placerad i en liten hall precis vid köket. Och skulle man använda den, vilket gud förbjudet skedde kanske en gång i månaden eller så, då fick man gå fram till mamma och säga: mamma, får jag ringa ett telefonsamtal? Ja, ibland var mamma på gott humör och då fick man ju det. Ibland så, nej, det är för dyrt. Drar det hit och ska vi mjuka upp med en melodi som heter Töllsjövalsen. Utav Erik i Holmare. Jag vet inte vem det var. Hur hör jag den då?